Detta var avsnitt 319 med spelsnack. Idag är vi jag, Johan, det är Jimmy. Jajamän. Amanda. Ja. Ja, jag hör inte Amanda. Men Oliver också. Jag är så jävla trött på alla dessa jävla påskägg i Animal Crossing. Ja. Fast de har ju uppdaterat idag. De har uppdaterat idag. Jag vet inte vad det innehåller, men jag får fortfarande påskägg. Men jag har fått uppdaterat de senaste dagarna, typ varje dag, typ, tror jag. Ja, betydligt mindre påskägg än vad man var tidigare. Alltså det var helt sjukt. För första april var såhär, åh vad nice, det är cherry blossoms i alla träd och allt är så jättefint. Ska gå och fiska och så bara ägg, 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 skrot, ägg. Jag bara, vad är det här? Jag får bara ägg på mellanfiskarna, näst största fiskarna. Så jag har fått ägg på alla. Nej, det är möjligt att jag kanske har fått ägg på de andra, men jag vet att när jag har liksom specifikt tagit de här mellanfiskarna så har jag alltid fått ägg. Det är jobbigt som fan. Jag tycker inte riktigt att jag har fått så jättemycket ägg när jag har fiskat. Däremot blir jag ju jättefrustrerad när jag ska gå runt och typ hugga träd och lite sånt. Och så helt plötsligt kommer så här, ägg, ägg. Okej, där fick jag ett litet träslag. Vad härligt. Okej, att man kunde få ett ägg kanske. Men det är så himla frustrerande när man liksom får det så att det nästan tar över precis allt annat. Samma sak när man hugger sten eller skjuter ner någonting från himlen. Man är så begränsad med stenar och så hugger man på stenen och så får man typ stenar och ägg istället för att få typ järn. Ja, eller få typ så här 3 stycken ägg så får man en sten och så lera. Men, alltså ett problem med de här eventen är det att tidigare så har det varit, alltså Bunny Day var en dag. Och nu har de ju ändrat om så att du har ju Bunny Day 12 dagar istället. Så att det blir liksom så att jag vet inte om man liksom räknar med. För det har också läst att vissa säger att det är inte meningen att så många ska sitta hemma och liksom plöja Animal Crossing, utan det är gjort liksom kanske för att du ska komma, ja men du kör lite på morgonen, du kan köra lite på eftermiddagen. Men nu är liksom, folk sitter i karantän, folk har inte så mycket att göra, så då liksom märks det mycket mer. Det blir ju så himla överdådigt på något vis när man sitter så pass mycket som man kan göra när man dels inte färdas någon vart och vissa jobbar ju kanske inte ens. Det är ju väldigt sorgligt i den här tiden att det är väldigt många som har blivit både permitterade och blivit av med jobben. Så det känns ju som att det är någon viss dysterhet som man kanske kan lite grann måla över med Animal Crossing på något sätt. Mm. Jag tror ju också att det här med sättet som de har byggt upp spelet på och att man ska crafta och liksom för att få igång hela ön. För att det är väl ingen här som har låst upp att kunna terraforma ön än, va? Nej. Och det är väl efter man typ är klar med lånen och alla byggnader och sånt, eller? Nej, utan du just nu är, du får ju liksom eftertexter och sånt när KK Slider kommer första gången till din ö. Och just när de har klart allting för den där festivalen. Precis, och sen så du ska få 3 stjärnor i så här island valuation och någonting sånt, och då måste du typ, då ska du liksom plantera blommor, fixa de här broarna och inklines, du ska få dit mer folk och du ska liksom börja sätta ut grejer på ön så att det liksom inte är en, alltså det ska liksom förvandlas till en stad. Det är liksom så att det stör ju, speciellt när allt går liksom, du kan inte bygga broarna, du måste ju köpa dem, så du måste ha pengar. Och hur får man bäst pengar? Jo, genom att typ fiska, och att fiska är liksom skit för att det bara kom ägg. Ja, det det blev lite trist. Ja, fick dem. Jag ser hela den här ägggrejen, den får mig verkligen, det gör mig osugen på spelet. Jag spelar mycket mindre nu än vad jag gjorde innan den här skiten började. För jag är jättepepp på att hitta liksom nya fiskar och grejer. Jag får bara upp massa jävla ägg och då blir det bara så alltså, skjut mig. Jag blir liksom förbannad när man får upp ett jävla ägg. Ja. Kom ett nytt efterlängtat spel förra fredagen. Det var fredag så. Ja, det var det. Eller har vi någonting annat att lägga till om Animal Crossing just nu? Nej, alltså det enda jag känner med Animal Crossing det är det att Nintendo visar i alla fall att de är snabba på att uppdatera spelet. För jag tror det har kommit typ 3 patcher den senaste veckan.
Ja, och det känns som att det varit väldigt mycket allmänna klagomål kring de här förbannade äggen. Så det är ju skönt i alla fall att de tar någon form av aktion och minimerar, eller i alla fall reducerar lite grann. Så att inte folk liksom bygger upp mer och mer irritation, utan att de faktiskt agerar på det och gör någonting åt det. Det är ju bara till deras fördel. Och det kommer ju göra att folk kommer vilja hålla fast i spelet längre. Och dessutom har de lärt sig något nytt då inför kommande säsonger, eller om man ska säga. Eller när det händer nya saker i spelet, att man kanske behöver hålla en viss nivå på något vis. Att man inte kan bombardera med ägg, eller vad det nu är. Sen är alla ägggrejer så jävla fula. Ja, de är fruktansvärda. Ja, asfula. Men jag vet inte, det hade varit en sak om det var, för jag behöver de här äggen för att bygga den här awesome jävla möbeln. Men allting är verkligen grisfult. Så det är, alltså, de här äggen har inget värde för mig. Jag har så här mer och mer obskyra saker i mitt hem hela tiden. Jag har så här en skrivmaskin, en brasa. Och sen så har jag, precis som jag sa förra veckan, den här mountainbiken som trillade ner från trädet. Och jag har ett trumset som trillar ner från trädet. Och någon form av high-end musikspelare eller någonting sånt. Mitt hem ser ut som så här, hej, kom och hjälp mig verkligen. Jag har bara kastat in saker. Det och sen typ, i andra rummet ligger det turnips. Det är lite av typ två event samtidigt nu. För det är även det här med de här cherry blossom grejerna som man kan få också. Ja, just det. Och då ska du ju fånga alla de här cherry blossom bladen och sen så ska du ju hitta recepten i flaskposter och de vanliga ballongerna som man typ aldrig ser längre. De sakerna vill jag hellre ha, men det, man ser ju typ inget av vanliga ballonger eller vanliga flaskpåsar längre, för det är ju ägg. Jag får typ varannan bunny day ballong och varannan vanlig, men jag får såna här konstiga grejer i mina presenter som landar från ballongerna, typ så här, en metronom fick jag häromdagen. Jag fick ett toasätt med typ så här borste och grejer. Ja, det har jag också, men jag har ingen toalett. I morse fick jag en sovsäck av ballongen. Sen så kom min träningsgalne alligator eller krokodil eller vad han är, och bara liksom, här, hitta den i mitt hus, du kan få den av mig. Och så var den till sovsäck. Alltså jag fick ju ett bunny day recept av en bybo, alltså den byboen låg fan brunt till då, alltså den saken är säker. Det var liksom bara såhär, get out. Jag bara såhär, jag följer sådana jävla ägg och så kommer du hit här och liksom såhär, jag känner mig förolämpad. Jag ska ägga hans fina hus. Jag har så jävla mycket ägg nu så jag kan fan översköljer det här jävla huset med ägg. Jag har ju hängt upp alla de här bunny day kläderna fint på väggen och grejer. Jag orkar inte bygga och hålla på med bunny. Nej, usch. Men alltså, apropå byborna, så jag håller ju på att bli tokig på den här förbannade apan. Han springer ju hela tiden efter mig. Jag vill bara så här hugga sten i fred. Han bara springer efter mig och försöker prata med mig. Han är fruktansvärt irriterad. Det här kommer fram att Amanda yttrar inte ett ord till sina bybor. Va? Nej, jag vill bara hon pratar till sina bybor. Hon kör social distancing. Man ska ju prata med honom någon dag liksom. Jag vet, hon vägrar sig det hela. Apan är ju överdrivet social och springer efter. Amanda, jag vill bara fiska, låt mig bara. Ja. Kolla vad dum han är. Och så springer han efter och jag tycker synd om apan. Jag tycker att du ska vara på min sida här. Det finns liksom tre stycken på den där jäkla ön. Ja, Amanda som är typ så här, jag vägrar prata med folk. Och sen är det en annan, vad är ditt andra djur? En punkhund. Ja, en punkhund. Men fan, vi pratar med punkan. Stackars den här apan, den enda som ser det minsta lik en själv ut, den vägrar socialisera. Men den är ju fruktansvärd. Den bara stör mig hela tiden när jag ska göra saker och förföljer mig hela tiden. Men det räcker att du pratar med en gång så hade det varit löst. Ja, jag har försökt, men den förföljer mig ändå. Nej, Amanda, så fort du kräver, hon bara, nej, get out. Jag sprang upp och gömde mig i nuxtält bara för att vara i fred. Jag pratar med mina villagers hela tiden, men nu har jag bestämt mig för att jag ska bara liksom
ignorera min fula mus så att han flyttar till slut. Ja, det går väl att klaga hos hon också. Det gör tydligen inte. Alltså, man kan inte kicka ut den genom att klaga hos henne, så jag vet inte vad syftet är. Utan det jag, som jag förstår det, så är det, du ska bara låtsas som att de inte existerar. Spring ifrån dem när de vill prata med dig. Prata inte med dem överhuvudtaget. Alltså, liksom bara ghosta dem helt och hållet. Till slut så kommer de liksom komma till dig och säga, jag funderar på om jag ska flytta. Tycker jag borde göra det? Så säger jag, ja, dra åt helvete. Jag hade en panda som försökte flytta från mig. Jag sa, du flyttade in igår. Ursäkta mig att jag inte kunde vara så hypersocial med dig, ditt lilla kräk. Min noshörning har sagt att jag funderar på att flytta. Jag bara, what the fuck? Du är typ det enda coola djuret jag har. Nej, du stannar här, du är min. Det kanske det apan försöker säga till mig att den vill flytta, ja, men den får aldrig säga det. Jag fick inte flytta. Jag får alltså tillfälle. Alltså, jag har ju för mig att de kan lämna på eget bevåg. Helt sen. Så har det alltid varit tidigare Animal Crossing. Jag kommer ihåg att jag hade en höna i första Animal Crossing på GameCube. Som jag, hon har liksom varit med mig så länge. Det var liksom min favoritvillager. Och en dag så bara, nej, jag ska inte bo här längre. Så har de packat ihop och stack. Jag var så ledsen. Det var hemskt. Jag läste en historia på ett YouTube-kommentarsfält om en snubbe som spelade. Jag vet inte om det var första eller var något av de äldre i alla fall. Hon sa att det var en tjej i hennes klass som hette Ingrid. Och han tyckte det var, för att han har aldrig hört det namnet förut, förutom i Animal Crossing. Det var liksom en karaktär i Animal Crossing som också hette Ingrid, så han tyckte det var kul. Och han tyckte också att de hade liksom snarlika features. Och den här flickan får cancer och avlider, och en vecka efter det så flyttar den här Ingrid från byn. Så att det var som att han var tvungen att säga hej då till Ingrid två gånger. Och jag bara, det är både typ fantastiskt och jättehemskt på samma gång. Ja. Ja, det är samma sak med, det var någon som hade spelat Animal Crossing med sin mamma. Och hon har liksom satt och så här skicka, för jag tror där kunde man tidsinställa när man ville skicka brev. Så man skickar så här, när vill att den här kommer fram? Och så hade hon liksom skickat så här typ ett brev i månaden, någonting sånt, fast hon hade gått bort liksom. Jag vill tydliggöra nu att det finns inget som är fantastiskt med att en ung flicka dör i cancer. Utan det var just det här att han har liksom en historia. Liksom att det här spelet hjälpte honom att hantera förlusten av hans klasskompis. Mm. Ni förstår, men ja. Ja, vi förstår, Oliver. Det lät lite dumt. Det borde fantastiskt och hemskt. Den här stackars jäveln dog i cancer. Den här stackars jäveln också. Ja. Än mindre på den här planeten att sprida corona. Jävla ägg, alltså jag sitter och spelar samtidigt här nu. Alltså jag har fiskat liksom 6 snapp nu de sista minuterna. Jag har fått 2 däck på rad, 2 ägg och så 2 seabass. Alltså seabass, fy fan. Det låter som att du har en så här fruktansvärd trio på gång. Liksom. Det här spelet däck, vill att ägg, jag liksom seabass. Bara avinstallerar. Eller ja, nu behöver man inte avinstallera på Switch, men du förstår vad jag menar. Man kan avinstallera på Switch. Om du har det digitalt. Det har jag inte. Nej, vem vågar ha digitalt på Nintendo Switch? Du kan kasta bort kassetten och ta bort alla uppdateringar installerat. Spräng kassetten. Ja, men vi... Men Oliver, du och jag, vi hade ju spelat Resident Evil 3 också. Mm. Har du spelat Resistance än? Nej. Nej, det får vi göra tillsammans sen, för att det ska också recensera. Ja, jag tror att jag inte har testat den för att jag har hört att det inte är något vidare. Nej, men jag är illa tvungen, så då är du också illa tvungen. Jo, men alltså det är definitivt, jag kommer spela, jag vill ju testa det. Fan, jag äger det ju, så att onödigt att inte ge det en chans åtminstone. Så himla, men alltså går det att köpa Resident Evil Resistance alltså skilt Nej. Från Resident Evil 3? Varför är då inte Resistance inbakad i Resident Evil 3? Jag vet inte. Det var så jättekonstigt. Den som vill ta achievements slipper tänka på att Thomas online med achievements också i så fall. Det är sant. Det är faktiskt sant. Så att jag klagar inte. Och det innebär också att liksom, ifall man behöver få lite mer utrymme på disken kan man ta bort resisten så fortfarande har kvar 3 om man vill. Men har du spelat originalet Resident Evil 3? Jag har aldrig liksom kört det från början till slut, för jag äger inte, men jag kommer att spela demon till PC massa gånger. Detta var min första Resident Evil-upplevelse, tror jag. Som inte var hemma hos en kompis.
Och det var också efter att jag hade kärat ner mig Dino Crisis, för jag ville ju ha allting med dinosaurier på givetvis. Så Dino Crisis älskade jag, och Resident Evil var ju i princip Dino Crisis. Egentligen var det ju tvärtom. Så att det var lätt. Och jag tyckte det var... Alltså att gå från då att bli jagad av dinosaurier i korridorer till med liksom järnätande, moanande jävla zombiesarna. Det var fan fruktansvärt. Och då ändå typ... Resident Evil 3 är det minst läskiga av de tre originalspelen. Det är mycket mer actionfokuserat än vad de två tidigare spelen är. Och det finns mycket mer ammo och så vidare. Och det tycker jag känns även i remaken här, att det är mer... Jag kände aldrig liksom att åh, fan vad jag behöver ammo just nu. Jag vet inte, alltså min första reaktion är att dels så tycker jag det är jävligt kul att se Jill i den här liksom RE-engine-tappningen. För att jag tror att nog att det är det absolut den bästa, alltså bästa versionen av Jill i serien. Ja, det tycker jag också. Jag vet att det är många som inte håller med. Jag har sett folk säga att hon är ful, vilket är liksom bara fixa dina ögon. Och jag har sett många som men samtidigt, om hon är ful, vad spelar det för roll liksom? Ja, jag tycker hon ser jättehäftig ut. Hon är bad ass och hon ser så jävla bra ut, och jag tycker att liksom den designen de har haft på hennes outfit i det här spelet är tillräckligt nära originalet så att det liksom, man ska med en gång kunna identifiera detta som detta är Resident Evil 3 Jill. Samtidigt som någon liksom uppdaterar lite, alltså jag tyckte alltid att det såg lite konstigt ut. Jag vet att det finns Die Hard fans som dör på den här kullen om att hon ska absolut ha sin korta kjol och sin sweater liksom runt midjan, men alltså jag har alltid tyckt att det är lite bara okej, okay, här är typ en elitsoldat. Elitsoldat är hon inte, men ni förstår vad jag menar. Hon var ju specialstyrkan inom... Precis, alltså det här är lite mer rimligt vad jag tycker att den karaktären skulle haft. Jag tycker om inledningen väldigt mycket. Liksom att de poängterar väldigt snabbt här och på ett sätt som serien inte gjort förut tycker jag lika effektivt. Det är liksom att hon gick igenom någonting fruktansvärt i den där jävla herrgården i första spelet, och hon har fortfarande liksom, alltså hon har mardrömmar och hon har svårt att släppa detta. Hon är rädd för att tänk om, är jag smittad? Är det bara liksom lång inkubationstid? Är jag liksom en döende kvinna? Bara väntar på att bli en sån här... Jag håller också med om att inledningen är väldigt bra på det sättet, för att den liksom tar i saker som inte serien riktigt har gjort tidigare. Liksom, alltså, spelar man typ... Om man så bara går från original Resident Evil 2 till Resident Evil 4 till exempel, så är Leon helt jävla dum i huvudet. Han är fortfarande bara så, vad är det här för någonting? Vad är det här? Du vet. Mm. Skillnaden mellan remaken Resident Evil 2 och remaken Resident Evil 3 är det att Leon var ju ny för det, och här tar de faktiskt beaktning att Jill har gått igenom det tidigare. Och sen gör de inget mer med det. De har ju lagt till den här dodgen som de har, som jag tycker, alltså det lägger liksom ett extra litet lager på striderna, och det var när jag lärde mig timingen på den så var jag i princip orörbar och man bara headshotar folk vänster, höger och vänster med slow motion effekter man får. Spelet förklarar aldrig riktigt den här grejen för dig, som jag förstår. Jag tror inte jag fick någon så här typ tutorial pop-up om liksom att... Nej, inget alls. Nej. Men det är liksom den grejen man har lagt till som jag känner ändå förstärker liksom att det här är någon som har varit med om det här förut och är mer bekväm. Eller ja. Mm. Men alltså, jag tänker ju mer storymässigt att inledningen pekar på någonting annat som sen inte egentligen görs någonting mer, om inte det ska typ vara så här foreshadowing att vad som kanske händer senare, men det är liksom i det här spelet så att hennes liksom så här bara liksom funderingar kring liksom och reflektioner över det här, det liksom glöms lite bort, för jag tycker att det här spelet är, alltså speciellt jämfört med Resident Evil 2 remaken, är att det är lite tunt, ärligt talat. Det är faktiskt inte alls lika bra som Resident Evil 2 skulle jag säga. Nej, och det är liksom, och de har ju liksom, alltså grejer som de gjorde i Resident Evil 2, det har de liksom tagit bort, som hela den här dismemberment-grejen finns ju inte kvar.
Gör den inte det? Nej, den är mycket, mycket mindre. Alltså, går du fram och knivar en zombie sen så inte kan du skära av liksom lemmar och sånt på dem. Och för att jag är så slaviskt headshot-fokuserat att jag skjuter inte på något annat. Så det är ingenting jag har märkt. Men nej, alltså, de grejerna syns ju fortfarande, men resten är liksom... För att spara ammo så skjuter jag, sen till och med på golvet så går jag fram och knivar dem. Liksom. Och då kunde du ju skära typ av ben och armar och sånt i tvåan. Men det kan du inte göra här. Jag har sett ascoola gifs på det och jag bara, fan vilken cool liksom, teknik som ligger bakom detta. För det ser så snyggt och liksom realistiskt ut och det får liksom AI att reagera på ett bra sätt. Så det är tråkigt om det nu stämmer liksom att det inte finns överhuvudtaget. Nej, jag har inte alls lyckats med det liksom. Nej. Och jag använder kniven ganska mycket. Bara tillbaka till Jill. För att det börjar i första person, vilket jag tycker är jävligt effektivt. Och det är alltså, det cementerar ytterligare tycker jag vilken missad liksom potential de hade att varför inte göra hela spelet i första person. Alltså här har vi liksom den serien i originaltrilogin som faktiskt är mer actionbetonat och du har mer ammo liksom, så att det bygger inte alls lika mycket på den survival horror aspekten. Originalet var också första gången som man kunde liksom crafta egen ammo och sånt, så att det är liksom, ja. Så jag känner att första perspektivet hade funkat för det jävligt bra, särskilt mot Nemesis som är en sån liksom stor, hotfull bara jävla presence i originalspelet. Att det hade varit ännu mer effektivt i första person. För att liksom när Jack Baker, Resident Evil 7, kommer och grabbar dig liksom runt halsen, då är det jävligt effektivt för att man är rätt upp i ansiktet på någon. Liksom. Det har inte alls varit samma sak i tredje person. Och jag förstår att det är många fans som tycker att Resident Evil liksom är... Jag vill kunna se min karaktär, och särskilt med Jill så vill jag kunna liksom stirra på hennes röv hela tiden. Men jag tycker det har varit så jävla coolt, och särskilt nu i efterhand när jag spelat det och känner liksom att det var ganska förglömligt, att det hade hjälpt väldigt mycket att särskilja det här spelet från de andra remakesen, för att då har vi tre remakes av de tre originalspelen där varje remake representerar en del av seriens historia. Liksom att första spelet är den bästa versionen av det här med fasta kameravinklar. Medan tvåan tar vidare för att modernisera hur det gjordes med Resident Evil 4, som givetvis är nästa steg för den serien. Och sen då trean som tar det till modern med Resident Evil 7. Så det har blivit en skitfin liksom enlighet tycker jag. Och liksom en bra representation av serien även framåt. Jag anledningen tror jag att de inte gjorde så nu var ju bara för att så som jag har läst är ju det att trean och tvåan skulle egentligen släppas i ett paket. Ja. Därav är också trean kortare. Och det känns verkligen som att detta är liksom en fortsättning. Alltså det är liksom bara ett annat kapitel av samma spel som vi spelade förra året. Och första varningsklockan är liksom att detta inte skulle vara liksom världens största grej, var givetvis att det släpptes bara ett år efter tvåan. Och det gör också att det känns mycket mindre speciellt med tanke på att tvåan var ändå ett spel som fansen liksom efter remaken av ettan. Alltså folk har ju skrikit efter en remake av tvåan i åratal. Och jag kommer ihåg när vi fick reda på det liksom, de bara casually nämnde det någonstans utan trailers eller utan teaser. De bara sa det att vi har det under utveckling. Och liksom, jag vet inte hur många år det tog från det till att det faktiskt liksom fanns spelbart på E3. Men det kändes som en lång tid, så att det var liksom en bra uppbyggnad och hype kring det här spelet. Och att liksom för första gången få se det här klassiska spelet i en modern tappning gjorde Resident Evil 2-remaken förra året liksom till en väldigt speciell upplevelse, särskilt för fans av den serien. Medan trean känns mer som okej, detta är mer av samma som vi fick förra året. Och särskilt med tanke på att detta är liksom, det känns så mycket mindre matigt på flera sätt. För jag tycker inte bara att det är mer av samma, för att jag har också hört vissa säga att men skulle det här ha släppts innan tvåan så hade alla tyckt det här var mycket bättre, och då kanske inte tvåan hade känts lika speciell. Men det är bara Nej, men precis. Alltså, fast jag håller inte med. Nej, för men jag tycker att tvåan är så pass mycket bättre. Om man tänker liksom så här, för att det som tvåan gör så bra, det är det att de här olika delarna man är på, det är liksom, det är en enhet. Det är liksom, du går från polisstationen till kloakerna, du kommer till labbet senare, liksom, så att allt det hör ihop. Mitt största problem med trean, det är egentligen liksom att
det är de här korta sektionerna. Det är liksom, du är på små banor genom hela spelet. Så det är liksom ingen, alltså jag trodde jag skulle komma tillbaka till liksom första delen. Alltså, för att jag säger, nej, jag utforskar inte det här ordentligt nu. Jag kommer tillbaka hit sen. Och sen när man lämnar det, då är det liksom, då är det borta. Och så var ju inte tvåan. Där var det verkligen, du kommer tillbaka till polisstationen sen. Och så det är liksom, det, jag vet inte, jag tycker inte liksom att det är inte lika bra uppbyggt helt enkelt. Nej, för att, och jag håller med dig om att alltså, om man bara jämför dem liksom side by side, så är tvåan ett starkare spel. Dels så känner jag att det känns längre. För det andra så har det liksom fördelen då med att ha två olika protagonister, och även om stora delar av spelet ändå är liksom samma beats, så har det liksom exklusiva grejer som händer bara med Leon och som händer bara med Claire. Men du kan att, även skippa och köra en av dem och fortfarande fått en väldigt bra upplevelse som känns komplett. Men det har även det liksom återspelningsvärdet liksom, vilket Resident Evil 3 känner jag saknar liksom, för att det du kör både Jill och du kör Carlos, men det är liksom inte två kampanjer från olika perspektiv, utan du spelar Carlos delar som Carlos och du kör Jills delar som Jill. Jag är också lite förvånad, för att jag tycker alltså de första timmarna när man springer runt i stan tycker jag känns väldigt, då kände jag, okej, det här känns bra. För att om det var någonting som jag tyckte saknades med tvåan bara liksom omedelbart liksom när jag spelade det, var att själva den här liksom upplevelsen av att befinna sig mitt i en stad i en liksom enorm kris, liksom att allting bara faller omkring dig. Det kändes mycket mer påtagligt i originalet än vad i tvåan, eftersom att du är liksom på gatorna i 3 minuter, du springer förbi 3 zombies och sen är du inne i polisstationen och sen har du interiörer i princip nästan hela spelet. Så den upplevelsen tycker jag att man får i alla fall här, och det finns liksom många butiker och grejer du kan bryta in i och loota, och det finns liksom ett par pussel du kan lösa, typ som det här med kassaskåpet som man inte behöver öppna om man inte vill. Du kan även få liksom uppgraderingar av Nemesis ifall du väljer att faktiskt angripa honom eller liksom ta fight mot honom snarare än bara springa från honom hela tiden. Så att i början känner jag liksom att du belönas för experimentation på ett sätt som resten av spelet inte stöder. Men så fort man liksom kommer ifrån gatorna där Raccoon City, så känner jag att spelet bara saktar in väldigt mycket, och det blir väl liksom väldigt mycket av det här att jag behöver 3 av de här grejerna för att komma vidare. 3 nycklar i princip. Och det är inte bokstavliga nycklar, men det är grejer som du behöver. Och det bara känns väldigt tradigt till slut. Och liksom det tog mig 3 timmar och 50 minuter eller något sånt där att klara det. 3 timmar och 50 minuter? Ja. Hittar du allting? Nej, det gjorde jag inte. Alltså, det var något kassaskåp där i sjukhuset som jag inte lyckades öppna. Men det var inte det att jag skyndade mig igenom. Jag tycker liksom att jag utforskade ungefär som jag brukade. Jag körde i 6 timmar. Ja, okej. Okay, men jag missade ett lås, och det var i Raccoon City-delen. Ja. För att jag trodde att man skulle komma tillbaka dit, och jag ville inte gå runt med Nemesis, för att jag tycker att Nemesis är rätt så dåligt inkorporerad i det här spelet. Speciellt när man jämför med Mr. X. Alltså Nemesis känns ju lite som en liksom missad möjlighet här. Och jag tycker att det är många grejer som de har liksom tappat lite med spelet. Dels så fanns det ju i originalet så hade du för första gången i den scenens historia så här branching paths, så att säga, att liksom att du vid nyckelhändelser i storyn så fick du valet att antingen liksom gå dit eller stanna och slåss eller springa härifrån. I originalet så i slutändan påverkar det inte så jävla mycket, men jag känner att det har varit en det är en perfekt möjlighet liksom att fläska på lite såna, något sånt system och göra spelet mer ska man säga, mer ger det mer omspelningsvärde. Det finns det liksom många typ, klocktornet i originalet var inte ens med i spelet.
Nej, jag har hört att det är mycket som ska liksom också vara bortklippt. Jag har inte spelat original, så jag har liksom inte att jämföra med här. Nej, men det är sådana här små grejer typ som man, liksom, man kunde göra förstärkt ammo förut, och det fanns mycket mer kostymer och grejer. Så, det fanns någon mind launcher också. Sådana här små grejer som jag känner att det gör ingenting, men det här med, alltså, som jag förstår det, så ska Barry Burton ha varit med i Resident Evil 3, och han är inte med i spelet. Jag hade nog sett nästan att de hade gjort liksom att de hade bundit ihop Raccoon City lite, så att du inte åker liksom, så att du faktiskt går till de här ställena, så att, nästan lite som typ Silent Hill-aktigt egentligen, att du har liksom en inte en jättestor karta, men liksom man tar första delen Raccoon City där du liksom expanderar den, och så har du liksom att du kommer till sjukhus och sen kan man gå tillbaka eller någonting sånt, så att man liksom får ta del av staden. Det, förvisso säkert mer jobb, men jag tror att det hade gett en mer speciell upplevelse, speciellt med tanke på hur liksom väl Resident Evil 2 hänger ihop. Och sen tror jag att då hade man kunnat lösa problemet som jag tycker Nemesis har, är det att bandesignen stödjer inte hans sätt att attackera. För Mr. X var ju så att du kunde ju alltid komma runt. För att det fanns liksom genvägar, lönngångar och sånt. Men liksom, Nemesis hoppar ju framför dig och han har liksom en range-attack. Han attackerar liksom när du inte ser honom. Och jag är ju liksom hamnat i loopar där. Han slår ner mig. Och sen så fort Jill ställer sig upp så slår han ner mig igen. Jag får inte ens tid att röra karaktären, för att jag har inte kontrollen över henne. Och så dör jag. Oh. Och det har hänt mig så många gånger. Och, liksom det är så här, och speciellt den här jävla skumma dodgen som finns. Det blir liksom bara så här, det blir mer frustrerande. Och jag känner mig liksom aldrig frustrerad med Mr. X. Jag var livrädd för Mr. X. Oh. Men jag är inte livrädd för Nemesis. Jag tycker bara att han är jobbig. Ja, och det jag känner är kanske den största missade potentialen med Nemesis som liksom aspekt för det här spelet. För att det finns inget som är så ska man säga representativt, eller det som representerar Resident Evil 3 lika mycket som just Nemesis. Det är det första man tänker när man tänker just det spelet. Och han har liksom en ganska liten roll rent spelmässigt. Alltså, han jagar dig ungefär som Mr. X tidigt i spelet genom gatorna, där han faktiskt, det är liksom inte skriptat, utan han dyker upp och han är på dig och du behöver liksom dodge honom lite, men det, alltså, det är ganska snabbt, och sen så blir det av med honom, och sen resten av spelet så är det bara att han dyker upp på skriptade sekvenser där du bara springer genom korridorer, klättrar upp för stegar, och sen har du någon bossfight, och sen dyker han upp för ett par bossfighter efter det. Så att den här liksom känslan av att bli jagad av ett monster, det som jag tror att antingen så är man liksom, det var baserat på vad man tyckte om Mr. X i tvåan, så var det liksom det som antingen sålde dig på Resident Evil 3 eller avskräckte dig från Resident Evil 3. För jag har flera kompisar som säger liksom att så fort Mr. X kom så kunde inte jag spela längre. Och jag kommer ihåg, det nämnde jag förra året när jag recenserade, det var så att jag bara, nu känner jag att spelet borde bli lite läskigare, och då dök Mr. X upp, något som jag inte hade någon aning om. Och jag fick då stänga av, för att jag bara, det här är för mycket för mig just nu. Ja, men där var ju liksom en möjlighet de såg med originalet för att liksom göra större liksom inverkan på spelet. För att Mr. X hade ju inte lika stor roll i originalet. Nej. Och han dök inte ens upp för Leon för första. Så det överraskade mig. Och det berodde ju liksom på att originalet hade låsta kameravinklar, så då kan du liksom göra det läskigt på ett annat sätt, för att de tar liksom ifrån dig kontrollen på ett sätt som du har i Resident Evil 2 Remake. Ja. Nej, så där är liksom ett jättebra exempel på liksom en aspekt med originalet som de tittade på och bara, jag tror vi kan göra mer med detta. Och det finns inget sånt här, känner jag. Liksom, ingenting som de verkligen har kapitaliserat på. Liksom att tagit chansen och gjort någonting som verkligen sätter pricken över it. Alltså, de har gjort, även om jag förstår att du inte var jätteförtjust i dodge-funktionen. Den är betydligt bättre här än vad det var då, för att i originalet kunde du inte ens göra dodgen ifall du inte gjorde det perfekt. Så att den är ju liksom ökänt skitknepig att ha att göra med, så att det är ju en grej, men det är ju sånt som man förväntar sig liksom, att basic functionality som sådana grejer ska fungera. Annars tycker jag liksom att det är mest bortslarvat. Det enda jag känner liksom är att jag tycker om hur de har tagit de här karaktärerna mer seriöst med liksom den här RE Engine
universumet eller vad man ska kalla det. Mer den här liksom mer fotorealistiska jordnära, så jordnära man nu kan vara i en serie som Resident Evil. Jag tycker om hur Nemesis ser ut där, spelet. Han ser grisigare ut än någonsin. Och som sagt, jag älskar hur Jill ser ut. Alltså, lätt min favorit version av den karaktären rent estetiskt. Vilket jag inte kan säga om Leon och Claire. Jag vet att många tycker att de ser asbra ut i det spelet, men jag tycker båda ser ut som plufsiga babyfaces, så jag stör mig som fan på det. Ja, men alltså, sen har ju Leon går ju också upp mot hur han ser Resident Evil 4, och där är han ju liksom, det är så han Leon ska se ut. Precis, alltså Resident Evil 4 Leon är liksom den Leon som jag tänker på, men det är också liksom min, alltså mitt favoritspel i den serien. Och jag förstår liksom att det här är en yngre Leon, han är mer grön, det är hans första dag på polisstyrkan. Så att han ska vara lite pojkigare liksom. Men jag tycker att rent utseendemässigt, han ser inte ut att vara mer än 17 år gammal i spelet. Och det är samma med Claire, jag tycker att de ser ut som barn i princip. På vuxna kroppsformer. Det känner jag inte här. Och även Carlos tycker jag är liksom en betydligt bättre design än man hade i originalet. Även om det är liksom ingen soldat hade haft sånt hår. Men det är liksom... Ja, men det är mycket som det här spelet har som man sådär ja. Ju aldrig gjort. Alltså, jag tycker att manuset i stor del är ganska dumt emellanåt. Jo, det är jättedumt. Jag vet att det är Resident Evil, men det är liksom så här att det fanns ändå en chans att göra det. Alltså, det är ju mindre campigt än vad det brukar, än vad det har varit, men det är fortfarande liksom så att saker och ting hänger inte riktigt ihop. Speciellt i det här spelet som det är så pass kort, och så känns det som att liksom saker bara händer och man säger bara, okej, varför ska jag bry mig? För att liksom, ni har inte byggt upp det, utan det liksom bara händer. Sen Jill drar någon one-liner och det är liksom massa bara, oh nej, så här, du vet. Men... Ja. Men det, speciellt alltså det är betydligt början, bättre liksom. Kan jag säga. Ja, absolut, det är betydligt bättre än vad scenen har varit tidigare. Men, liksom, men speciellt på början liksom, som att ge någon form av hint vad det kunde ha varit, så tycker jag att det är lite synd att man liksom inte, att man inte kör, alltså att man inte lyckas liksom köra fullt ut på, för att det är så mycket intressantare ändå liksom. Här har vi ändå en karaktär som inte bara låtsas om att allt det här är nytt, utan det är liksom, hon har varit med om det förut, och liksom att fundera kring det liksom, vad innebär det för den här karaktären och det här spelet hon befinner sig i just nu, så det har varit men det, ganska ja, intressant. Precis, alltså, men det är ju inte riktigt rätt serie för det, för att alltså, nej men alltså ändå, de gjorde ändå början, om man säger så. Jo början liksom... finns där, och så att säga, men början känner jag också är, nu tappar jag helt tanken. Ja, nej, men jag förstår vad du menar, och alltså, jag är ganska besviken, och det har inte så mycket, för att det största problemet som folk har, eller det som jag ser mest, det är liksom, fan vad kort det var. Liksom, bra spel, men det är för kort. Och jag känner liksom, hade spelet varit asbra, så hade det inte gjort mig om det var 5 timmar långt. Alltså, nej, jag håller med. Jag förstår det här liksom med prislappen, det är, liksom, det är dyrare än vad Resident Evil 2 var, och innehåller mindre innehåll om man då räknar bort Resistance. Och Resistance känns typ som en ursäkt för att fläska på priset liksom. Att, de ungefär som att de kollar på de här två produkterna. Vi har Resident Evil 3-remaken och vi har Resistance. Ingen av dem känns som vi kan sälja dem med gott samvete för 600 spänn. Så men sen tror jag också att de vet att folk köper en remake av 3-an, men de nödvändigtvis inte köper Resistance. Precis. Utan men... det är liksom en grej, typ, jag tyckte det var jättekonstigt exempelvis att spelet ville få det till att jag skulle liksom bli nostalgisk över, vad jag, över 2-an som nyss släpptes. Liksom man återvänder till en plats från 2-an, och det är liksom bara ungefär som att det här ska vara så jävla coolt att jag får återse den. Nej, alltså jag har sprungit från Mr. X härifrån i flera timmar. Jag är färdig med den här platsen. Det här är inte coolt. Det här är bara liksom utfyllnad. Jag hinner liksom inte bli nostalgisk över att återse en plats som jag precis har varit på. Nej, och därför, liksom, därför känns det ju extra tydligt liksom att det här är, att det här egentligen skulle ha varit en del av paketet vi fick förra året. Och sen ser jag också så liksom bara att liksom de sista delarna av spelet utspelar sig i de här typiska Umbrella-labben liksom, precis som 2-an gjorde. Fast det är ju alla Resident Evil har ju så.
Ja, men så, som jag förstår det, nu har inte jag klarat trean originalet, men man var inte något labb i slutet av trean originalet, utan man var i någon fabrik. Och där liksom inte alls samma typ miljöbaserad liksom estetik. Så att det är lite förbryllande liksom att men, ja, jag vet inte, de hade väl assets. Mm, och det känns lite som en asset flip. Ja, men vart går man härifrån? Om vi säger något, de fortsätter med remakes. Alltså man säger så att, för de har ju ändå en katalog. Jag vet att folk pratar om att de skulle vilja att de ska göra en remake på Resident Evil 4. Ja, jag känner, alltså... Det finns väl typ, vad heter det då? Code Veronica finns något spel också. Code Veronica och sen, finns... Och sen finns Resident Evil Zero finns ju. Och det roliga är att, alltså, jag tror inte att något av de här spelen kommer hända. I alla fall inte än på ett bra tag. För nej, det tror inte jag heller. Det är väl att nästa år kommer det förmodligen ett nytt Resident Evil i Zero. Resident Evil 8 har ju droppat några rykten om, och det ska liksom vara mer psykologisk skräck. Ja, det ska vara typ varulvar och skit. Alltså, det där är jag lite nervös för jag tycker att de har gjort sånt jävla bra jobb med liksom inriktningen för den här serien. Och att liksom kasta ut det så snart, ungefär som att det är Sonic the Hedgehog. Att man bara, Generations var bra, nu gör vi aldrig om det. Det är jag lite orolig för, men skitsamma. Jag tror att fyran Code Veronica lär inte hända för att det passar inte in med den här liksom nya typ stilen de har på serien just nu. För att där är, det är där serien blev riktigt liksom wacky med jätteexcentriska, skitkonstiga karaktärer och konstiga fiender och liksom bara intricate plots och alltså helt bananas. Resident Evil 4 tror jag liksom är också liksom väldigt konstigt. Jag vet inte riktigt hur det hade sett ut. Och sen är det också ett väldigt, liksom båda med spelen, särskilt 4, hade blivit ett enormt projekt att verkligen göra en remake på. Ja. Vad var det mer ni nämnde? Resident Evil Zero. Det är ingen som gillar Zero. Så att det är liksom... Alltså, det jag kände så här, att jag hade velat haft en remake på 1:an i samma stil som 2:an. Att jag bara känner så att de gör det så jävla bra när de har en plats att utforska, och 1:an är ju det spelet som har det bäst med Spencer Mansion. Jag älskar Spencer Mansion, och alltså hade de gjort det, och det är ändå typ, jag känner att det är mer troligt än Code Veronica Zero eller 4:an, för att det är liksom, det är fortfarande inom samma typ estetik som de har etablerat med de här remakesen, och alltså 1:an, 2:an, 3:an är ju liksom de minst flummiga spelen. Däremot så känner liksom att eftersom att jag redan har fått en remake och det är liksom alltså fortfarande för många människor typ en av de mest liksom älskade remakesen som någonsin gjorts på något spel, så jag vet inte, jag ser inte riktigt det hända, men om det händer så alltså, då är jag ju på givetvis. Personligen känner jag att gå vidare med serien istället för att liksom bara göra remakes. Särskilt eftersom de med det här då känner jag liksom att det här har inte alls lagt samma kärlek och energi på. Och om det är liksom den nivån vi kan vänta oss, så är jag inte så intresserad. Nej, när 2:an var ju riktigt bra och 3:an liksom håller inte samma kvalitet. Ja, nej. Och det, som du sa förut, liksom att jag håller med dig om att 2:an är ett bättre spel. Men sen är det ju också svårt att förneka att oavsett vilket av spelen som hade släppts först, det första liksom får ju liksom någon form av novelty edge liksom, i och med att... Precis. För att men då hade det att det ser så snyggt ut, och sen hade 2:an kommit och så förbättrade den allt det. Mm. Precis. Det, liksom, det känns som så, att 2:an är spelet som kommer efter, för då har man tagit en massa förbättringar. Ja, men det är alltså det är som... Ja, precis. Så jag håller med dig om att 2:an är det bättre spelet, och du har liksom ingenting med nyhetens behag att göra, känner jag. Men nyhetens behag spelar jag också in, givetvis. Ja, det är absolut. Som, nu Final Fantasy 7-remaken som kommer nu denna veckan,
kommer ju ha större genomslagskraft liksom kulturellt än vad nästa del av den remake-serien kommer ha. Fast det beror helt på faktiskt, för att beroende på var de lämnar av episode 1, eller ja, de lämnar av någon efter Midgard, sen så vet man inte, alltså, det kan gå två väg. Antingen så blir det mer ambitiöst när faktiskt den då i originalet, den öppna kartan ska introduceras. Vad gör de med den? För jag misstänker att spelet inte kommer vara öppet. Jag tror att de kommer köra en ganska mer linjär del. Men beroende på vilka delar de gör där och sakerna de har gjort om i storyn, för att jag har hört att sjuan liksom inte bara lägger till massa grejer utan ändrar lite ordningen på saker som händer för att det ska kännas som ett komplett spel och inte bara som en prolog till resten av spelet. Så tror jag nog att, alltså, det finns en chans och en risk att det projektet kommer att blåsa upp betydligt större. Vilket gör att det kommer att ta väldigt massa mer år innan det spelet kommer. Men visst, det är liksom... Jag tror att min poäng är att, eller jag tror att liksom nästa del av den här remake-serien har potentialen att bli ett bättre spel. Alltså min poäng är ju liksom att man får ju bara den här nördorgasmen av att se Cloud och hans gäng i den här världen, i den här uppdaterade skruden för första gången en gång. Liksom. Så är det. Samtidigt så Midgard är så litet i originalet så att när du får se resten så kan du fortfarande få folk att liksom bli wowade över det. Då är det förmodligen del 3 som riskerar att bli nedslaget mer eller mindre, om man säger så. Ja, men vi får om se. Det blir en del 3, det vet jag. Jag har faktiskt ingen aning hur det kommer se ut, men det är galet. Men ska du köpa det? Eller ska du köpa Final Fantasy 7? Ja. Det ska jag. Jag vet att våran vän Adam har spelat det i några dagar nu för att han köpte det fysiskt. De släppte den fysiska versionen tidigare på grund av coronasituationen. Och han tycker om det väldigt mycket. Och alltså han är ovanligt liksom spelglad med detta, märker jag. Men han har redan 13 timmar i det, vilket är ganska ovanligt för honom. Och eftersom att jag inte känner honom som någon sorts JRPG-fan så känner jag ändå att det betyder någonting. Och de liksom recensioner jag sett, de liksom, alltså det lovar verkligen gott. Så att jag kommer köpa det. Ja, men det lovar gott för recensionerna. Sen är det lite så här att det som är risken med Final Fantasy 7 och att de som recenserar det är sådana som verkligen älskar originalet. Jo, och då, precis. Och då kommer verkligen, det blir så här, sitter man lite med så här rosa skimrande ögon då för att man liksom att, som av det du sa, jag får se alla de här i ny skrud. För att jag har också läst, det är vissa säger så att det är helt amazing och alla grejer de lägger till jättebra, och sen andra recensioner har liksom varit så här, och det är det jag är mest orolig för, att de här sidogrejerna blir utfyllnad. Att det är för mycket utfyllnad för att det ska vara ett så stort spel. Då blir det så att då hade liksom, den kunnat göra ett JRPG på 20 timmar med bara kvalitativa grejer istället för att fylla ut det så att det blir 40. Men som sagt, jag är inte spelare så att jag vet ju inte hur det faktiskt kommer vara. Och jag kommer också spela det. För att, alltså, du tar upp en bra poäng, för att alltså, jag hade inte lyssnat så mycket på de här recensionerna, för att många av dem är liksom Final Fantasy 7 är typ mitt favoritspel någonsin liksom. Så att, det är en ganska speciell ståndpunkt att komma från när man liksom recenserar något sånt här. Då är det svårt liksom att verkligen hålla sig distanserad från det, för att det ligger så nära hjärtat, och det är oundvikligt liksom, men så är det. Att det förekommer, men jag känner ändå, eftersom att jag spelade demon och ändå tyckte att det var liksom så pass kul, och liksom jag fick ändå mer smak av demon. Det liksom, min egen upplevelse kombinerat med liksom vad de här människorna säger gör liksom att jag kommer att skaffa det. Ja, nej, men det ska bli spännande. Det tycker jag också. Framförallt känner jag ju så här att när jag spelade originalet så var Midgar en sån här del som var, jag tyckte den var så otroligt trög att ta sig ur. Jag kom knappt ut liksom med håret i behåll. Jag tyckte att den var väldigt seg, den delen. Så det ska bli intressant att se om de har gjort tillräckligt med intressanta saker med det för att man ska kunna se det på ett helt annorlunda vis. Och jag tycker Midgard är bästa delen i spelet. Ja, det kan man tycka. Jag hade typ nöjd. Alltså när jag spelade det i somras så var det verkligen så att Midgard, liksom, det spelet hade kunnat utspela sig där
Punkt, liksom. Vad kul för dig. Det ska bli kul att se liksom vad vi känner tillsammans senare när vi alla spelat. För att jag, ni, Jimmy, du har spelat originalet. Mm. Amanda, det låter som att du har spelat originalet också. Ja, inte hela. Nej, jag har inte spelat något av det. Så att det kan bli kul att se liksom hur om det påverkar överhuvudtaget. Mm. Men sen, jag är ju inte någon så här diehard Final Fantasy 7-nörd heller. Så att det är liksom att, när folk säger det, när folk kommer komma och säga det här är ändå, jag kommer bara säga, jaha. Nej, jag tycker 6 är bäst. Final Fantasy 6 är bra. Jag tycker 15 är bäst. Jag klarar aldrig ut 15. För det är det enda jag spelar. Jag har liksom otur. Jag har liksom ju spelat då Final Fantasy, alltså nu har jag ju spelat klart 7-an, men så här, 13 var bajs. Jag var inte jätteförtjust i 15, speciellt inte efter att jag typ irrade runt på den hela världskartan i en chocobo i typ 2 timmar, för att den var ju så jäkla dåligt utformad, för du kunde inte ta någon genväg. Jag bara, men här kan man springa rakt över, så kommer en jävla lavin, eller så, ravin mitt i skiten. Ja. Och man bara, och så får man höra den där jävla chocobo-låten och man säger, alltså jag blir galen. Alltså, och den här jävla hönan ska få mig att bli från bettet. Nej, fy fan. Sen så 4 är väldigt trevligt också, men det känns ganska så gammaldags idag. Mm. Jag spelar för 3 hardcore. Så. Jag tror att Final Fantasy 4 är det enda som jag har klarat helt själv. Mm. För det är väl liksom riktigt old school med så här typ alltså pixel grafik och... Det finns väl ett gäng remake som baserat på DS-versionen, tror jag. Mm. Ja, DS, Final Fantasy 3 kom till DS. Jag har ju 4:an på fyran Game Boy Advance. Och sen så fick ju Game Boy Advance mycket flera portar också. Ja. Och sen modern era av Final Fantasy portar är liksom iOS-grejer där de typ har bytt ut pixelgrafiken till några smetiga eller paint-bilder typ. Och det är nog så för att de har massa filter på allting typ. Ja, och det ser ju för jävligt ut. Det är typ, jag tror när de var släppte, kan det ha varit när de släppte Kron och Trigger på Steam, tror jag. Och det var liksom helt typ förstört. Så de typ bad om ursäkt. Och bara så här, vi ska fixa så man kan typ välja om man vill köra med typ gammal grafik. Alltså bästa del eller portningen av Kron och Trigger är ju DS-versionen också. Alla fans bara, nu får ni gå upp på ert rum. Ja, men lite så. Bejaka vad ni har gjort. Jag säger ju att Final Fantasy 15 är bäst bara för att det är typ det enda jag faktiskt spelat själv. Jag har ju massa problem med det, så jag skulle inte säga att det är ett jättebra spel. Så jag hoppas att detta blir liksom min första liksom genomgående positiva Final Fantasy-upplevelse. Mm. Ja, men av demot av döma så såg det liksom bra ut, även om typ Barretts röst får en att typ vilja borra sig ner i kudden. Ja, men det är fortfarande liksom ett japanskt rollspel, så man får förvänta sig. Ja, men saker borde dubbas i Europa. Alltså dubbningen på Xenoblade Chronicles var skitbra, för det skulle ju inte släppas i USA. Men i Europa tog man in det då, och då dubbades det ju här, eller inte i Sverige då, men Europa då. Och då fick man brittiska skådespelare som inte lät som bajs. Så att bara en sån sak gjorde det ju mycket, mycket, mycket bättre. Mm. Nej, jag tycker inte att, jag vet att det är inte det du menar. Jag tycker inte att rösterna lät bajs i demot. Det är, alltså, det är liksom, det är lite bajsnördigt, men det, det känns ändå liksom välproducerat. Men majoriteten är bra. Ja. I demot. Det är liksom, det är över förväntan, men det kunde ju ha varit bättre. Mm. Och jag kände liksom, för att alltså, för mig går ju allting med turbaserade strider, det går ju fet bort. Så att alltså jag hade inte spelat den här remaken och inte vore för att vara liksom lite mer hands-on i dess combat. Men jag tycker ändå att de fick liksom en ganska bra typ, vad ska man kalla det? Hybrid av det här liksom taktiska, sakta ner tiden och liksom kolla vad du har runt omkring dig, välj dina attacker, samtidigt som man faktiskt ser full kontroll över sina gubbar. Mm. Så det tyckte jag kändes bra. Mm. Ja, men det är alltid något som är intressant med Final Fantasy överlag. Det är ju det att det är inte så här bara, åh, det här är Final Fantasy, så här spelar man Final Fantasy, utan alla spel i serien har olika stridssystem. Det är liksom originalet Final Fantasy 7, även om det är omgångsbaserat, så är ju inte det, det är liksom, du har ju fortfarande de här aktiva mätarna, så det är inte så att du väntar på att attackera och sen attackera nästa, utan alla har ju en timer som de går efter, så att det, så att man kan liksom frysa motståndarens timer, så kan du attackera 2 gånger per rad och sådana där grejer, så att det är liksom, det finns massa olika där. Och även liksom, tänk typ Final Fantasy 13
alltså det systemet tycker jag verkligen inte om. För där kör man ju mestadels autoattack. Men du väljer vilken typ klass din karaktär har. Så att du byter mellan klasserna hela tiden så att det ska passa. Men det systemet tycker inte jag om. Nej, alltså det, just det här att, och inte bara sätta spel mekaniskt utan även världen och storyn, liksom att varje spel är fristående till viss del. Jag vet att det finns 2 13 delar och så vidare, men ja. 13-2, 13-3. Ja. Det är ändå liksom i en serie som har numrerade titlar upp till 15, liksom, det kan ju vara ganska intimidating för någon ny spel att hoppa in i, ifall det då skulle liksom vara en kontinuitet mellan alla, men det är ju inte det, så att det är ju skönt. På tal om någonting helt annat. Ja. Jag har alltid gillat Dishonored-spelen. Ja. Men det är först nu på något sätt som jag har kommit till grepp med eller kommit underfund med hur jävla bra de här spelen är. För att jag kommer ihåg första spelet, jag tror jag lånade det av någon kompis, lämnade tillbaka för jag kom inte in i det, och sen så var du hemma hos mig och jag bara startade för att du höll på med någonting annat och jag kom inte in i det riktigt. Och sen när tvåan kom, det var då jag köpte spelet och faktiskt tog mig igenom det. Jag tyckte om det liksom. Jag spelade tvåan och var imponerad av det och tyckte om det. Nu köpte jag, det var någon rea där jag köpte liksom en samling. För jag har alltid menat att spela Death of the Outsider. Det här liksom, det, typ. Det är inte ett riktigt Dishonored 3, men det är liksom ändå, som jag förstår, ja, men det är liksom som en expansion till tvåan. I princip. Ja, liksom en fläskig expansion. Så nu hade de liksom rea och jag bara, vad fan, jag köper hela serien på Xbox, och så började spela första spelet och tog mig igenom det ganska snabbt. Jag bara, fan vad bra det här spelet är. Så nu är jag på tvåan och bara, så detta är alltså ett riktigt stealth-mästerverk. Dishonored 2 är så jävla bra. Och alla som inte har spelat det borde spela det. Alltså, ja. Men alltså det är typ, det finns två nivåer i Dishonored 2 som är liksom, det är helt mind-blowing hur de är. Alltså, speciellt med att, huset liksom, som ändrar sig. Alltså det är, alltså jag, när jag kom dit, alltså jag vet att folk har sett att den här när du hoppar i tiden, det är liksom den nivån, den är liksom helt outstanding. Och jag kom till det jävla huset som ändrar sig, jag bara, det här är ju outstanding. Alltså det huset Clockwork ändrar Mansion sig. Alltså jag har fattat liksom vilket jävla geni det är som har lyckats snickra ihop den här barndesignen. Ja, för så det att allt inte liksom bara hör att ihop och stämmer med allting liksom. Ja, för det är inte bara det liksom att du trycker på en knapp och sen är liksom nästa rum du går in i någonting annat, utan du ser hela banan liksom ändras runt omkring dig och det fungerar. Och liksom man kan, medans väggarna och golvdelarna, panelerna liksom flyttas omkring, kan du liksom snika mellan de här delarna och hamna utanför banan. Och jag tänkte bara, åh, nu dog jag för nu kommer jag inte ut. Men liksom det, i Dishonored finns det alltid så många olika sätt och det har sånt sinnessjukt djup att liksom jag tittar på när andra folk har spelat det, jag bara, alltså jag visste inte ens att det där gick liksom. Fan vilka sinnessjuka möjligheter det finns i bara bandesignen. Och det stämmer även med Arcanes Prey liksom. Med vilket djup det finns och hur mycket utrymme för spelar liksom uttrycksfullhet som finns. Att det är liksom, jag har svårt att tänka mig att liksom två spelare kommer ha liksom exakt samma upplevelse helt och hållet i något av de här spelen som Arcane har gjort. I alla fall sen Dishonored, jag vet inte hur lång deras historia är. Nej, men alltså Arcane är typ en av mina favoritutvecklare. Det är jättetråkigt att de liksom inte har fått, alltså att deras spel inte har fått bättre, för att Dishonored både 1 och 2 är jättebra, och Prey tycker jag, alltså det var ett spel som jag helt och hållet inte hade någon koll på alls när det kom. Jag var inte så intresserad av det. Och sen typ såg jag någon trailer och var så här, men det kommer inga andra spel just nu. Jag gillar Arcane, så jag köper Prey. Och Prey var typ ett av de bättre spelen som släpptes det året. Ja, Prey är skitbra. Det är verkligen jättebra. Men då är jag ännu mer liksom, alltså jag älskar Prey, men jag tror ändå att jag, just Dishonored, eftersom att det har liksom den här stealth
naturen av sig, så känner jag att det ligger mig varmare i hjärtat. Och det är alltså, det Arkane är jävligt duktiga på är liksom att de ger dig massa olika verktyg, men designar inga banor eller några som helst omständigheter där det krävs att du behöver använda dina krafter på visst sätt. Alltså i tvåan kan du till och med spela spelet och helt rejecta att spela med de här olika krafterna man har. Vilket jag liksom inte ens kan föreställa mig att göra. Hur fan spelar man Dishonored 2 utan krafterna? Mm, alltså jag har också ett så sjuka speedruns på typ Dishonored 1. När man, för att jag kör ju stealth, så att jag vill inte bli upptäckt eller döda någon. Så att för mig blir liksom spelupplevelsen rätt så seg på det sättet. Vilket gör att man kanske inte orkar liksom plöja igenom. Jag orkar i alla fall inte plöja mig igenom de spelen liksom snabbt. Utan för att det är, liksom så att det är för mycket att ladda om hela tiden. Men liksom sen, folk som använder liksom blinkförmågan och liksom bara studsar runt på banor och bara slicear fiender. Så det är helt sjukt. Ja, och särskilt liksom riktigt duktiga spelare som faktiskt kör så high chaos och liksom dödar allt. Och de har såna fruktansvärda, liksom fruktansvärt coola metoder till allting. Alltså, jag kollade på en snubbe som, jag vet inte ens hur jag ska beskriva det. Han tog en sån här explosiv tunna med valolja. Höll den, lät två fiender liksom i en korridor se honom. Saktade in tiden precis när snubben sköt ett pistolskott. Och så linade han upp den här liksom valtunnan till att bli träffad av det här pistolskottet när tiden börjar igen. Och så tar han över kroppen på den här snubben som sköt och liksom ställer sig precis vid den här valoljetanken. Och så när han startar tiden igen så bara allting bara sprängs, alla fiender dör. Och så typ slänger han upp en granat i luften, saktar ner tiden igen, hoppar över till någon annan plattform och sen så slår han den här granaten i luften när den kommer ner igen så att den hamnar direkt på en annan fin. Alltså det är liksom helt sjukt. Jag är grymt imponerad. Alltså bandesignen är så, den har så många lager och det finns så många olika sätt att ta sig an allting. Och ja, alltså det är ett tungt spel. Som sagt, det tog mig 3 liksom försök att faktiskt komma in i spelet. För att det, man blir lätt, i alla fall, jag är en sån som lätt blir överväldigad av många möjligheter. Liksom. Att, många gånger så vill jag bara liksom ha en fokuserad upplevelse där jag vet vad jag ska göra. Typ Doom Eternal är typ bästa exemplet. Du spelar det på ett sätt och du blir bättre på det. Medan Dishonored är liksom bara, här är en sandlåda. Du har oändliga möjligheter. Det finns liksom inga begränsningar på din kreativitet. Mm. Och jag såg en intervju med Harvey Smith som är liksom en höjdare på Arcane. Alltså liksom att vi designar de här krafterna till att liksom, alltså det vi vill se är liksom att spelare använder de här på sätt som vi inte ens hade kunnat föreställa oss. Och då han säger liksom att det har hänt att, och vi har inte ens tänkt på det. För att Emily exempelvis, hon har en kraft som gör att man kan liksom länka ihop upp till 4 fiender. Mm. Så att vad som än händer med en av de här fienderna så händer det med alla. Så exempelvis man länkar ihop 4 fiender och så sätter man en sleep dart i en av dem och alla somnar samtidigt. Och så berättar Harvey Smith att han såg några spelare som hade liksom väldigt lite med resurser och kom liksom i kontakt med ett rum med många liksom högrankade fiender som han inte riktigt kände var sig bekväm med att ta sig an. Så han länkade ihop de här och sen använde han en annan kraft som Emily har, att man skapar liksom en kopia av sig själv som drar uppmärksamhet till sig, liksom som en decoy. Och så länkar han ihop de här fienderna med sin egen decoy och så dödar han sin decoy och alla dog. Liksom. Det var hur coolt som helst. Alltså, Dishonored 2 äger ettan också, givetvis. Men särskilt Dishonored 2. Det ska bli kul att se vad de gör härnäst. De har ju Deathloop under utveckling som de visade förra året på E3, tror jag. Vad heter det, sa du? Deathloop. Just det, fan, det har jag ju helt glömt av. Så att då får man se vad det blir av det. Ja, alltså det som jag skrev till dig liksom häromdagen, att det är en perfekt värld där Arkane fått göra ett Bioshock-spel, för att det känns som den perfekta studion att göra ett Bioshock-spel. Ja, i princip Prey är ju i princip ett Bioshock-spel. Ja, men det var ju det som var själva säljargumenten i stort sett i reklam och så, att det var Bioshock i rymden.
Ja, men typ. Den här liksom immersive sim-grejen. Deathloop, ja, precis. Ja, det är alltså fan vilken bra studio. Ja. Jag kände rätt så bra att det börjar bli som en återkomst av lite linjärare spel. Folk verkar börja bli trötta på att göra öppna världar i all oändlighet. Mm. Alltså, jag förstår vad du menar, även om jag tvekar liksom lite med att säga att Prey eller Arcane, eller vad säger jag, Dishonored, det är linjära spel. Ja, nej, men nu pratar inte jag om Dishonored, nu tänker jag mer, nu tänker jag Deathloop, för det ska vara något action-adventure-spel. Okay, remakesen på Resident Evil är ju liksom mer linjära också, att det är inte det här. Det här, ja, men det, alltså, det känns som, det går ju i vågor liksom, som vi har sagt, alltså, och countless andra människor har sagt liksom, att det var en tid där korridorshooten var liksom det heta. Och de liksom bara dödade den genren genom att bara liksom köra på göra så många spel med den mallen. Och den här generationen har varit liksom open world, stora, enorma, öppna ytor med typ ingen nytta. Ingenting att göra i dem. Och det är därför det känns, alltså det är så befriande liksom att spela någonting som Dishonored nu, där du har liksom ändå inte till ytan inte jättestora banor liksom, alltså 200 meter i Dishonored känns jävligt stort för att det finns så många lager i det och det finns så mycket grejer att göra med den terrängen och med fienderna och dina liksom resurser, att det liksom, du kan uträtta mer på liksom en kvadratkilometer i ett spel som Dishonored än vad du kan göra på 500 kvadratmil i ett Just Cause eller whatever. Men sen där har de ju också, där är hela banan lekplatsen, medan som man tänker typ ett Ubisoft Open World, så har du liksom, här har du ditt lilla läge camp med hus för hus på typ 5 meter liksom, så att det är liksom, de utnyttjar inte hela kartan för det ändamålet, utan det finns små liksom pölar av saker att göra, medan Dishonored är verkligen så här, här har du kartan. Det här är den banan du har liksom till ditt förfogande. Det här är ditt verktyg. Så då ser du till att du kan använda hela. Och så är ju inte ett open world-spel. Och en briljant grej med Dishonoreds banor också, att du inte har en karta. Liksom. Alltså du vet inte... som sagt, du kan liksom inte göra som i Resident Evil, att du trycker upp kartan. Alltså nu gillar jag kartan i Resident Evil remakesen, för att den är väldigt informativ. Men där är liksom att om du är i ett rum och du inte riktigt vet, är jag klar här, så trycker du på backknappen och så får du upp en karta, och ifall rummet är blått så vet du att okej, jag är klar i det här rummet. Du har inget sånt i Dishonored, utan du tvingas i princip liksom att utforska och känna dig fram lite, och ta det som det kommer. Lära känna banorna liksom baserat på erfarenhet snarare än hur det ser ut på en overhead blueprint. Jag är så jävla dålig på att hitta på banor. Alltså. Det är fruktansvärt. Alltså, det är därför typ när man liksom spelar, när de senaste spelen man har spelat med en karta, det tar tid att få upp menyn. Det stör mig något så enormt, för att jag kollar i kartan hela tiden. Men typ Ori. Var Ori? Ja. Oh. Precis, bara, det tar typ så här 3 sekunder att få upp kartan. Ja, det eller liksom, kontroll. Det låter inte mycket, men det blir mycket för att där är liksom, man kollar kartan hela tiden. Ja. Fast Controlled karta tyckte inte jag var så himla illa. Jag, däremot Star Wars var fruktansvärt. Men alltså Control, det tog ju typ 5 sekunder innan den liksom laddade in kartan. Ja, men det kan jag absolut köpa. Kartan i sig hade inga problem, men däremot har jag jätteproblem med Star Wars-kartan för att den var så horribel. Så man satt ju där och jag bara... Jag fattar inte. Den är ju typ som Metroid Prime-kartan, vilket är bara den objektivt bästa kartan som någonsin funnits. Ja, fast du har ju fel. För att den kartan är hemsk. Alltså Star Wars-kartan håller jag på att bli kokt på. Alltså största problemet tror jag med Star Wars-kartan var det att där man kan gå från vilket håll var dåligt utmarkerade. Ja, för att när man skulle återbesöka ställena när jag skulle ta alla collectibles, då var det så att nu är jag här. På andra sidan här någonstans, då ska den här collectiblen finnas. Jag vet inte hur jag tar mig dit. Det, på så sätt var den dålig. Men annars hade jag inte heller något problem med den. Jag gillar inte kartan i Control. Nej. Jag var inte så förtjust i Control överhuvudtaget. Nej, inte jag heller. Och i en perfekt värld så hade Quantum Break fått bättre kritik än vad Control fick, för att jag tycker Quantum Break är ett bättre spel.
Jag tror att mycket problemet med Quantum Break var tv-serien alltså. Ja, det var jag tror att den förstörde idé. Ja, den förstörde mycket där att folk inte, och sen att det var bara ett Xbox exklusivt spel, folk spelade inte, för jag tycker striderna var mycket roligare i Quantum Break. Och sen tror jag också att Quantum Break är liksom lite för långsamt för sitt eget bästa. Liksom det är många gånger där man typ tvingas gå jättelångsamt genom en korridor och få massa exposition och grejer. För att jag har försökt spela om Quantum Break typ 2-3 gånger och aldrig klarat mig genom andra kapitlet. Men så liksom första gången man spelade tyckte jag liksom jag tyckte om Quantum Break. Och ja, jag tog det i en sittning. Ja. Första gången. Control är bara en enda sörja av weirdness som inte liksom som inte kommer ihop på ett tillfredsställande sätt. Och alla dessa menlösa collectibles som ger dig typ 2% extra hopphöjd liksom och bara skit ner dig. Vad ska jag med detta göra? Ja, och det kändes som att det var typ gjort för att man liksom skulle spela när spelet var klart, så ska man liksom gå och göra lite rester och ta mer mods. Man bara nej. Skittråkigt. Ja, alltså, det är inget dåligt spel, och som sagt, jag har sagt det flera gånger, jag tycker det är imponerande vad, liksom, vad de lyckas göra med ganska lite resurser. Och fysiken är jävligt cool och liksom, alltså. Ja, det är, ja, alltså jag älskar ju det. Men liksom hela det här stället, alltså man liksom undersöker ett hus. Och liksom att det är liksom grejen. Men, och de sa ju det att om vi kollar, det är typ som Metroidvania. Och sen så har de liksom tagit bort alla grejer som gör ett Metroidvania speciellt. Då var han såhär, okej. För det låser ju liksom inte upp så mycket sätt till. Nej, det finns ju ingen anledning till att utforska egentligen. Nej, du låser inte upp någonting som gör att, nu vet jag vart jag ska liksom, vart jag ska använda den här grejen för att komma vidare där. Eller, det kanske det fanns, jag vet inte. Men alltså, många vapen exempelvis var ju liksom, jag tror inte man någonsin fick ett vapen liksom organiskt i spelet. Det var ju bara någonting man var tvungen att låsa upp i någon tråkig meny. Ja. Tänk om liksom Metroid hade varit så att för att låsa upp plasma beam så hitta typ 37 cellular fragments och så får du plasma beamen och nu kan du döda fiender snabbare. Liksom. Tänk om Metroid Prime 4 är så skill trees och sånt håller. Ja, fy fan. Det är bara 2% extra damage med din plasma beam. Nej, jag ska inte tro att det är så. Jag tror att det är, när de utvecklar det så lär de ju kolla på de två The Metroidvania som finns, alltså Hollow Knight och vad mer. Jag kan komma bara på Hollow Knight. Men Hollow Knight Hollow Knight liksom hur... Ja, nej, men alltså jag förstår inte riktigt varför Control. Hur slog det spelet? Alltså just det spelet, hur slog det så hårt på många? Alltså jag tycker Remedy har gjort mycket bättre spel. Alltså nästan allt de har gjort är bättre än Control i min mening. Alltså kan det vara för att det liksom var typ så pass weird? Plattform. Jag tror att det var själva estetiken mycket. Och för att det ser ju speciellt ut. Ja. Det drar ju ögonen till sig. Ja, verkligen. Och det var ju något som inte Quantum Break gjorde. Det såg ut som vilken annan shooter som helst. Det såg väldigt liksom generiskt ut. Ja. Och så, alltså just det att de hade Sean Ashmore i huvudrollen. Bara varje gång jag ser typ sådär känd typ alltså Scream-skådis eller typ X-Men liksom riktigt såhär B-list-skådis på omslaget i ett spel. Jag bara, det här luktar ostigt. Alltså för något jag älskar i Kontroll, det är den där jävla telefonen med ratten. Jag tycker att den ser så jävla fräck ut. Ja. Och jag önskar att de har liksom mer sådana konstiga saker de hade liksom gjort, alltså ändrat i gameplay. Men liksom så att, vad kan vi göra med telefonen med ratten? Liksom? Vad har vi andra för grejer vi kan göra så att det liksom är konstigt i sig självt också? Jag var jätteexalterad över Kontroll precis när det kom, minns jag. Jag tyckte liksom att det kändes så spännande med hela mystiken. Och att jag verkligen ville veta mer vad som pågick och att själva känslan i spelet verkligen tog mig med storm. Jag tyckte att det var dels superläskigt när det egentligen inte är ett skräckspel per definition. Lite som vissa andra spel liksom kan göra.
Men det, här, liksom, det är typ att man är rädd för det man inte riktigt förstår ännu. Ja, men precis. Men det kändes som att den magin på något vis försvann ganska så fort. Och sen så blev det liksom bara ett mediokert spel. Jo, men det är vårt fel. För att du sitter där och liksom, din första instinkt är precis som resten av världen är att detta är ett riktigt intressant spel. Och sen så råkar du vara liksom kompis med oss. Och vi sitter bara, jag fattar ingenting. Och så börjar du tänka, har jag fel? Och sen så ser du helt plötsligt på ett helt annat sätt. Jag vet så... inte, kanske, men jag spelade inte ens klart det, för jag bara kände att nej, jag vill spela något annat. Men det är mycket som inte jag spelar klart å andra sidan. Eller rättare sagt, det är mycket som jag spelar klart typ så här 2 år senare för att jag har börjat på det. Men sen många som tycker att kontroll är awesome, sen, alltså inte för att vara krass, men liksom, det är kanske inte alla som har klarat ut det heller. De har liksom spelat kanske halva och tycker det är skitnice med de här grejerna, och sen så har man inte liksom gjort resten. Ja, alltså jag vill inte lägga ord i munnen på folk. Inte jag heller, men det är liksom det är alltid en risk liksom med att... Jo, men det är det med allt. Alltså ifall det är ju det här typ jag sätter 10 av 10 på Mario Sunshine efter att ha spelat halva spelet. Det är liksom jag håller med. Det är liksom det är alltid en risk, men jag tycker alltså folk ska inte behöva liksom försvara sina åsikter. Det är bara jag förstår bara inte, för att nej, precis. Det är det. Jag förstår inte heller. Det är typ första gången sen Max Payne 2 som Remedy liksom verkligen fått den här sortens typ genomslagskraft, liksom att folk verkligen har snackat om det. Både Alan Wake och Quantum Break har ju varit liksom att det har varit lite jag vet inte, jag gillar detta och detta men inte detta. Men sen tror jag kanske också lite vilken vinkel man kommer in från spelen, för att jag tror att alla vi här var i alla fall att det är Remedy, fan vad nice att få en riktigt nice story, medan många andra kanske bara säger jag spelar för gameplayets skull, och då precis, blir det så här att, då blir ju inte riktigt det vad man... För det var jag ju mest besviken på. Vi planerar att göra spoilercast på kontroll. För det är klart man kan göra spoilercast på det. Ja, precis. Vi gjorde ju spoilercast på... Ja, vi gjorde ju spoilercast på Quantum Break också. Och sen så bara säga att det tar aldrig fart. Och jag är det inte att spela. Så att man liksom bara säger... Det är roligare att spela än vad Alan Wake är. Men Alan Wake har liksom allt annat som Control inte har. Alltså, jag kommer aldrig glömma liksom... när Alan Wake i början, när man ska springa över bron, man blir jagad av en jävla tornado och fucking gubben orkar inte springa över bron i ett svep. Han tröttnar på att springa. Och man var nej. Det tänkte jag också på när jag spelade Resident Evil 3. Hade jag blivit jagad av Nemesis, då hade jag fan sprungit mycket snabbare än vad Jill kan springa. Ja, och när man dodgar flera gånger i rad, man fan slängt sig på marken och inte bara så... Ja, men det är liksom... De joggar i princip. Det är, antingen så går du långsamt eller så joggar du. Och jag hade ju sprintat som en idiot. Liksom. Ja, jag hade ju svårt att rita shotgun, så vet jag vad jag hade gjort. Skjutit skallen av sig själv. Ja, men det är min plan om det blir zombieapokalypse. Det är så här, allt jag älskar kommer jag inte kunna göra längre. I mina tv-spel. Ja, men det är så här, all bekvämlighet. Det är bara så här, typ första gången någon tar en spade till mig och pekar ut i skogen att jag måste gå och bajsa utomhus, och då är det kört. Det är bara så här, nej. Jag tror faktiskt att du har mer willpower än vad du tror. Det tror jag också. Jag var för rädd för att skjuta mig själv. men jag förstår det. Jag har ofta tänkt på det liksom, alltså, när jag ser så här apokalyptiska filmer. Jag bara, vad fan slåss de ens för? Take me sweet death. Men det var ju typ som, alltså, när jag var liten och första gången en häst skenade med mig när jag körde. Jag var väl 8 år eller något sådär. Och min syrra bara såhär, Jimmy, du måste hoppa av vagnen liksom. För att, alltså, jag hade liksom ingen kontroll över hästen. Jag bara, nej, jag vågar inte. Så jag satt ju med och åkte där med hästen, sprang liksom i mörker genom skogen liksom. För att jag vågar inte hoppa av. Some say he's still in that carriage. Det gick ju bra, jag fick stopp på hästen till slut, men ändå liksom. Hittade Jimmy i Tyskland någonstans. jag vågade inte. Så kommer man hem sen med vagnen fullastad med sprit. Som alla andra 20 år svenskar. Äldre. Ja, bas, rest och skägg. I lived.
Nej, men jag förstår vad du menar. Alltså, det är så, alltså, liksom, jag tänker ofta det. Alltså, vad fan är meningen? Ja, men det är lite så. Mm. Vad är meningen? Jag blir typ så här, jag läser serietidningen om The Walking Dead och man bara säger, fy fan vad mycket slit det är för att ni bara ska kunna leva. Ja. Är det inte zombies? Bara för att få liksom, the basic necessities. Ja, men är det inte någon zombie som tar ihjäl en, så är det någon jävla nöt till människa som har fått jävla massa makt när det är anarki. Ja, människorna är läskigare. Ja, och då tänker man ändå liksom, hur ser vår värld ut med fucking jävla nötten sitter och bestämmer? Vad fan? Förhoppningsvis hade nötterna dött först. De gör ju inte det. Nötterna dör. Nej, de gör ju inte det. För att de typ beväpnar upp till tänderna. Ja, men eller hur? Och de är aldrig... Alltså, nej, fy fan. Det, alltså, vi hade så bara haft massa jävla... trampers kvar. Ja, men eller hur? Det kommer de med sina magakepsar. Ja. Och bara så, making America great again. 10 år efter liksom att civilisationen har slutat, de har fortfarande sina magakepsar. Alltså, de första som dör är ju veganerna och liberalerna. Liksom de där vapenvägrarna, hippisarna. Typ, bara döda kapitalismen, de är ju stekta. Mm. Ja, men så är det någon sån här liten sorglig jävel som typ arbetar med att typ, jag vet inte, sätta en signatur på kvitton eller något så här meningslöst arbete. Och så bara, åh, jag får lite makt här. Nu blir jag helt galen. Jag blev mobbad för mina typ leksaker som jag hade när jag var 50 år. Nu jävlar. Nej, men liksom, det är typ de, det är typ som guvernören i Walking Dead. Det är en riktigt sorglig människa. Liksom, riktigt sån här typ, riktigt kryp som inte liksom har gjort någonting vettigt i hela sitt liv. Och sen får han liksom känna makten sötma och bara säga, nu ska jag ge igen. Han har liten penis. Det är bara, alltså, det är bara 100%. Undra vem av oss som hade... 100% liten. Vem av oss som var då? Undra vem av oss som hade övligt längst. Jag ska inte säga vad jag tänkte. Som har störst penis. Johan. Jimmy. Nej, jag tänker. Jimmy hänger ner till knäskålarna. Nej. I slakt tillstånd. Nej, men vem hade... Vem hade upphängningsanordning. Vem hade klarat sig längst i liksom The Walking Dead av oss fyra? Oj. Jag. Eller snarare, vem hade dött först? Det hade nog du gjort, Oliver. Tror du inte jag hade dött först? Jag tror att du hade dött först. Jaha, jag skulle precis säga det. För jag har inte konditionen för att leva ett sånt livsstil. Jag hade säkert varit för envis för att dö. Så jag satt med min shotgun och bara såhär, fy fan. Jag hade hatat min jävla shotgun. Jag hade, så här, varje gång jag tittar på den där shotgunen så hade jag bara så sur på att jag inte kan göra det. Jag hade börjat gå runt och ruska träd. Ja, jag bara säger, jag vill säga sur, jag ska vinna över zombiesarna. Ja, du liksom, jag ska bli världens bästa apokalypsöverlevare. Nej, jag vet inte, jag hade nog... Jag hade säkert haft någon jävla ot... Jag hade inte dött av en zombie, jag hade dött av någon jävla annan, typ bryt i tån eller någonting sånt som blev infekterad. En kokosnöt som tillfört. Alltså, det var så himla roligt när jag skulle söka på dödsorsaker för ett tag sedan. Då var det verkligen så här, jag sökte på... Jag kommer inte ihåg, det var någon sjukdom och så stod det typ så här... hur många dör av... I trafikolyckor per år. Och sen hur många dör av rökning per år. Och sen den tredje som kom upp var hur många dör av kokosnötter per år. Ja, det var så men det har blivit en sån grej liksom, att det är typ det man tar upp när någon säger att jag är rädd för att flyga eller jag är rädd för att simma. Ja, men alltså, det är större chans att du dör av en kokosnöt som trillar ner i huvudet på dig än att en haj äter upp det eller att ett flyg kraschar. Och det är... Alltså det hade sugit att dö av en kokosnöt. Ja, jag kom på, jag hade inte överlevt så länge. Jag behöver insulin. Jag hade dött ganska snabbt ändå. Fy fan. Men, jag vet inte fanken hur jag hade kunnat klara mig också. Alltså, jag har ju inget som stoppar mig så sett. Nej, Amanda är en prepper. Du ska se hur det ser ut. Jag har förnödenhet i min livstid här. Får en bild av mig själv så här, bara går runt och ruskar träd och bara, jag har fiskat så himla mycket i Stardew Valley. Det finns inget badrum här, det finns inget toarullar. Nej, verkligen inte. Nej. Åh gud, Jenny står här bredvid bara, snälla får jag gå på toa? Jag bara, vad fan går på toa? Alltså, jag måste bara veta så himla det är väl dags att runda av i vilket fall, tror jag. Johan hör inte mig här, märker jag. Nej, Johan hör inte dig. Fortsätt om andra. Ja, nej, jag skulle bara säga det på tal om toa historier och Jimmy sa det här med att
ta en spad och gå ut i skogen. Så precis när jag flyttade in i min lägenhet, jag flyttade ju för exakt en månad sedan, då fanns det ju liksom inga dörrar i lägenheten för att alla var på omlackering. Och även alla skåpsluckor och så. Så vi fick ju liksom ha toalett utan någon dörr. Så han har gått igenom det här provet redan. Ja, så hade jag haft en shotgun då alltså. Nej, hemskt. Men det var så himla roligt bara så här. Det spelar ingen roll. Varje gång jag ska gå på toa. Bajsa försiktigt. Ja. Varenda gång. Det började det hemma hos mig. Vad sa du? Började det hemma hos mig? Nej. När ni var här och Jenny sa typ du får gå och bajsa, Jimmy. Nej, det, dessvärre inte. Ja, okay. Jimmy är så besviken på mig för att jag retar honom hela tiden. Ja, så det enda jag gör i Amandas huvud är så fort jag ska gå på toa och sitter jag och skiter. Visar du ditt bajs för Jimmy, Amanda? Nej, det gör jag inte. Det är så man vet det typ när frugan bara Oliver, kom och kolla på mitt bajs. Alltså jag har inte riktigt den förblessen på något vis. Jag brukar inte visa folk mitt bajs. Nej, anständiga människor visar inte. Jag gräver ner mitt. Ja, nej, Amanda, hink och spade. Det var faktiskt ett tag sedan jag skickade en bajsbild till. Nej, det var det inte. Det var ganska nyligen, va? Ja. Ja, det var det inget. Johan, nu avrundar vi. Ja, vi får göra det. Förlåt. Ja, vi finns som vanligt på spesnack.com och alla möjliga ställen. Ni kan mejla oss, kontakta spesnack.com eller hitta oss på Twitter kanske. @spesnackpod. Ja, vi finns lite här och där. Skriv jättegärna om alla era toalettvanor. Eller om alla era ägg. Eller inte. Ja. Alltså skicka bajsbilder till Jimmy seriöst. Nej. För att han älskar det. Alltså, jag retweetar alla som skickar en bajsbild till Jimmy. Ni kan skriva vad ni har på med Animal Crossing. Ja, och ni kan också se Resident Evil 3 eller Resident Evil 2, vilket är bäst. Håller ni med oss? Ja. Och sen får ni säga till vad ni tyckte om Dishonored 2, för att ni kommer givetvis springa direkt och köpa det bara för att jag sa att det var bra. Alltså det är ofta på rea för typ en 100 liksom. Ja, det är skitbilligt. Jag köpte alla tre för 200 spänn. Ja, jag har ju Death of the Outsider som jag köpte på när det var på rea senast, tror jag. För det kostade typ 40 spänn. Så det ska jag spela. Vi ses så. Hej då. Hej. Hej då.